Jag ska bara vinna det här först. Är det ingen som kan Köp, det? Fan är det där? Ja, du ser väl vad det är. Skroda med två spadar. Piss. Alltså när man slår på tället så kommer det ljud. Då kommer det en fucking boss. Trumpor. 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 Jag har inte på mina trumpor. Vad fuck är det där? Bra bröd. Ah? Skogaholmslimpa med vanlig billig ost. Ja, jag vet. Come on. Det är hon. Autism som målar. Autism. Oj. Jaha. Ja, nu ska vi se här nu. Ja, oh, förlåt. Okej. Ser ju vad det där är. Det är ju fem bokstäver bara. Ja, men det är klart. Ja. Spöke funkar ju inte. Okej. Simba. Simba. Vad? KKK. Nej. Nej, men vad fan är det? Nej, men alltså det är ett djur. Ah. Det är ett djur? Är det här ett djur? Jag har inte strömt på det där. Ja, men det här fick vara så. Jag orkar inte ändra bakgrund. Vilken färg är det? Ja, det är vit och svart. Jaha! Jaha, what the fuck alltså. Ja. Det är inte så svart. Det är så nära lit. Jesus Christ. Det är så blockigt. Ja. Nej. Oh, yeah. FBI! FBI, open the door! Oh, jävlar. Ja, det är en häst. Men vad är det för något? En häst. 7, 1. Alla kan vinna. No, kan shit. Vinna. Oh my god! 4,75. Asså. Ett dia. Ha, den där mannen var ju snygg på något sätt. Oh. Jävlar. Jaha. Jaha. Ja. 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 Va? Fuck. Oh, jag måste sparka ut honom. Fågast på riktigt. Jajamän. Nu ska jag säga Sims. Homer. Jag Homer. Jag Homer. Alltså du borde ha A på bild. Jag hade det. Jag är ganska nöjd ändå. Nu tar vi glas vin. Ja. Det var ett kort ord. Jag är klar. Ja. Jaha. Oh. Nähä. Det är fan en skål. Skål är. Skål är. Det är nöt. Åh jävlar. Är den abaklado? Vad fan är så god? Vem som... spel? Ja, men det är en... Jaha. Åh, i helvete. Nej. Hela ska vara brunt också, inte vitt. Det finns ju vit kiwi. Yep, fire. Finns det? Nej. Så molle. Molle. Mulle. Hör du mulle? Hör du mulle? Kom upp. Lite skrot. Jävlar. Nej, vad fan? Men... Alltså, mer än så här behöver jag inte göra. Man kan bo i det. Men... Salk! Och vad fan är Salk? Salk. Stockholms allmänna lawntennisklubb. Jag vet inte. Salk! Vänta. Psyk! That's the wrong word! Vad heter Shadow Daggers på svenska? Men skuggdolk. Skuggdolk. Dolken. Han hade dolk. Men vi betalar ett samarbete med Spax. Vad fan är Spax för något? Jo, det är en discoserver där du
du där borta. Det du kan helt enkelt hitta vänner direkt. Och hur ska du göra det? Jo, vi har sorterat spelkategorier. Om du vill till exempel spela CSGO. Nu är det CS2, när som helst. Om du är ensam och ska spela med någon. Och det vill, du vill inte D-ranka, det är sant. För då kan du spela med andra kompisar. För att ranka upp. Men varför är det bra? Jo, du slipper vara själv. Och du kan skaffa nya kompisar. Det är helt enkelt så det är. Och genom att göra det, ja, det är att streama. Tills vi märker att du streamar en viss tid och en viss gång. Om dagen, om vecka och om månaden. Så säger vi till att det är du där borta, du där borta. Du är en streamer. Men det spelar ingen roll. Joina vår Discord-server Spax Community. Där du kan prata med andra vänner, hitta andra vänner. Alltså du. Alltså det är ju så bra server egentligen. Bara joina servern bara. Det är så bra. Du är helt ensam. Du är ensam. Vad ska jag göra? Jo, jag hittar ju någon. Och där ser du att någon står där i Spax server som är ledig och är själv och vill spela med någon. Ska du bara joina så om det är flera? Men då är det bara joina då. Om det är så att det inte är fullt då, men då är det ingenting att göra då. Men joina, men det är så bra. Det är så bra. Just nu så är servern nere. Nej, den håller på att fixas. Men skitsamma, ja, den är ny. Splitter ny nu. Joina servern nu. Och den är endast aktiv vid 17 och 23. Ja, och däremot kan du skapa en röstkanal. Och hur gör man det? Jo, det är bara ett klick. Och sen ska du hantera det. Du kan hantera så du kan inte hantera servern, det kan du inte göra. Men du kan hantera röstkanalen. Vad du spelar och vad du kan dra upp vilket namn. Hur många spelare, eller hur många användare som kan vara i samma röstkanal och som kan prata. Det är helt sjukt. Och vi kommer däremot i framtiden göra så att du slipper ändra. Du gör bara klick och sen så blir det party. Du kan också göra det offentligt och privat. Det är så himla smart. Med hjälp av en bot. Så vad väntar du på? Joina nu. Och glöm inte att prenumerera. Snälla. Men nu fortsätter vi med videon. Välja ord då eller? Han leker med sin... Vad är det här? Nej, men jag vet inte hur jag ritar det här. De finns på Tröja Bris. Alltså... Vad ska jag göra det här? Vänta. Nej. Ah? Är det som hajlar eller vad fan gör? Nej, men det är ett ostron. Alltså jag vet inte vad rita det. Ja, men jag ger upp alltså, jag vet inte vad rita det. Kan du gissa fel av sagt ordet? Oh, jag vet. Hårstrån. Ja, men det är hårstrån. Sådär, och så... Nej, det var inte... Alltså de ser ju ut som en... Jaha, men vad heter det? Fan, alltså det här var det värsta ordet jag varit med om. Det blöd ifrån! Gimmen alltså. Ostron. Ja, men det har vi inte haft för Ostron. Jag ska bara gissa på mitt ord. Ostron. Ostron. Åh oh, jävlar, ursäkta. Vad är det som ryter? Nej, jag behöver inte göra. Vad fan? Men det här är ju... Vad är det? Big brain. Vad fan är det där? Ja, nu, det här måste ni gissa på, vad fan är det? Jaha! Fan! Ha? Jag tror inte Theo vet vad det här är. Nej, jag vet inte ens vad det här är. Det här måste ni veta. Ni, du tänker ju över det vi ska gissa på, hur fan ska... Men alltså, det här vet ni ju redan. En sån där grej. Yes. Oj. det där är då ett pallare. En sån här grej. Samma på matten. Matten? Har du rektanglar på matten? Ja, vad tror du? Ja, vad heter det? Geometri? Ja, men det är väl fan fysik? Nej. Det vad är det här? Puff. Nu vet du. What the fuck is wrong with you? Men hur fan kan du veta att det är hus? Varför är hus? Här har vi Mummy Milkers. Va? Alltså, det där är inte rätt. Alltså, visst är det rätt, men du måste peka på det. Men jag kommer till det. Hur fan visste Melle? För han har sett sådana tusentals gånger. Okej. Alltså, nu ger jag upp. Hud. Jaha. Kunde bara rita. Åh, jag kommer ändra plats. Ja, jag vet. Hushud.
Den... Åh, vad är det här? Vänta. Hallå? Nej, okej. Okay. Det lät som att heta hans farbror. Nej, käften, jag vet vart jag ska. Nej. Vad fan? Det där är den där från Pixar. Hallå, hallå. Ja. Som hoppar på grejer. Mission failed. We'll get him next time. Ja, det är det. Ja, det är ju en... Jaha. Ja! Vad heter det? Nej! Helvete vad svårt att skriva. Men hur stavas det? Satellit. Jag kopierar ordet. Jag nej, ställit. Jag kopierar satellit. Nej, men varför? Det är fel stavat, menar. Ja, det är annan. Ja, det är en annan satellit. Jaha. Barnen är jättenyfikna. Vad har pappa köpt? En parabolantenn. Och barnen blir jätteglada när de får titta. Okej. Det är för fan det är 4. Hur fan kan det vara 4G? Ja, men det var på väg ett H som man avrundade upp. Det handlar inte om 4G. Parabol är ju typ att du ska kunna få signal från TV. Jag ska kunna se på trav. Hur kikar man på en samtal? Do you need help with that? Åh, oh, helvete! Åh, jävla 10 ord, det är omöjligt. Det här är ju Batman. Oh, fuck. Fuck easy! Fuck easy! Ja! Nej! Jag såg en sån här för inte så länge sedan. Men fladdrar mos. Jag har ätit en sån här på spett. Har du? Ja. Det är gott. Ja, och smakar så kyckling. Det sprider ju corona. Majoritet av kyckling gör det. Nej, det var inte så farligt. Det är potatis. Fan händer. Det är ju Tedde som håller på igen. Nej! Åh! Gurka! Fan, men det, vad är det då? Det är en advokato. Vad är en advokato? Då ser jag fan inte sådär! Ja, men det där ja. Men jag gör det. Det är mitt. Om man kommer från Uzbekistan kanske. Advokato. Kanske en skadad snigel. Advokato. Ah! Spögubbe. Spögubbe. Han var då. Kolla bysten på den där. Ja, det är det. Jag har så själv. Det är jävla spögubbe. When somebody saying some dumb shit, look at them like this and say, shut the fuck up, shut the fuck up, shut the fuck up. Varför var det där? Nära. Vad är det? Nu blir det så här konstiga grejer igen. Nej. Vad är det? Vad i hur fan fick du naket då? Jaha, okej då, nej, det var inget. Jag höll på att göra något sånt här. Oj. Alltså, typ något sånt här att den skulle sitta på den så här. Vad hej, vad är helt det här? Så här någonting. Varje nyår måste någon göra det här. Förbannat, vad är det här? Och så sprutar du ut så här. Och så sprutar du ut så här. Lånar dig på, eller? Va? Har ryssen tappat ut? Ja. Sitt och kolla på porr på backen, ja, i soffan. Ja, fan. Sitt och runk på balkongen. Jävla snusk. Vänta, vi är inne på kalas. Nej, men ut härifrån! What the fuck är det här för jävla ord? Vad är han stream nu? Streamade vi nu? Ja, jag menar, han tänkte visa någon naket, tror jag. Kastar du bort den? Ja. Det där är ju fucking... Necrosblad. Va? Det där är ju fan Luigi, för fuck. Ja, det är ju det! Var det det var? Så var det! Men vi stavs det! Den har ju Davine! Du är Lugi! Den har ju Davine i Discord! Sitter och drinkar drinkar! Sitter och drinkar 10 poäng är det där! Sitter och dricker Fanta Exotic på krogen! Varför sitter Davine på den här mellanösternkrog som han smugglar skrivit för? Det är Davine! Vad tror du? Kan du vända kameran, Davine? Nej, han är full! Men... jävlar vilket hår! Åh jävlar! Satan vilket hår! Jävlar! Vad fan är det? Ekon har fått konkurrens! Alltså vad gör han?
Om du är stabilt skägg i alla fall. Vad händer? Det är där vi har pizza alltså. Bra fågel, inte fågel. Jag har inte långt hårarna. Nej, vad fan är det då? Jag vet inte fan hur man ska ruta det. Jaha. Ecke! Vad är det? Du säger att det är en. Ja. Och nu fick han ju apps också. Ja, nu vaknar han till liv också. Varför har inte ni semester nästa vecka för? Jag fick inte så ställa mig på mig där, sa han. Nej, det är va? Jaha. Ja, det här blir lätt. Ja, det kör. Ja, har det. Men hur? Du fuskar ju. Jaha. Vadå, va? Afrika, vad är du med huvudet? Jävlar, nu säger han grejer. Jävlar, vi har det. Han får stroke där borta. Han ser då uttråkad ut. Korven 50 bast. Det är korv. Åh helvete. Robins korv. Vad händer nu? Jaha. Det där är en snigel ser du. Han var riktigt fin. Kan du sådana helikopter? Mellekopter, det är en mellekopter. Mellekopter. Shut the fuck! Attack, helikopter. Attach. Åh fan. Have you forgotten? Ted! Fokusera på oss nu istället, sitt själv för henne. Ska du gå och lägga dig eller vill du vara med på skribben? Hopp igen. Vad är det där? Vad är det för något? Det är sån där ho ho. Vad fan är Kött. Jaha. Du får ha. Ja, gör det. Vi är mycket omtänksamt. Vad fan kan det vara? Jag fattar inte. Lite Homer nu. Ja, där kom ett försök på Homer här. Åh, jävlar. Han har aldrig blivit sådär, jag är smal i halsen. Alltså, spack så vet jag. Såg du inte vad du unglar? Jag såg en sån där här och där. Hur mycket hade du druckit då? Jag var där i skogen och satt han och hoade. Jävlar. Nej, det tror jag är bra. Ja.